Mange harde ord har falt allerede. 21. oktober gjør de opp i ringen. Ta først imot Norges ubeseirede verdensmester Cecilia Brækhus. Og Sveriges utfordrer Mikaela Laurén. Det var trevlig med den kramen. Ja, det var uventet. Du, altså, denne kampen som dere da... Altså, dere møtes 21. oktober. Den matchen, den har du drømt om i 7 år. Ja, i stort sett. Sen jeg møtte Cecilia i oktober 2010, så har jeg gått og hoppet på en returmatch. For vi må vel si at du fikk stryk. Jag fick fett med stryk. Jag var inte alls redo att kliva in i ringen med Cecilia 2010. Jag hade boxats professionellt i lite mer än ett år då, så det var alldeles för tidigt. Cecilia är mycket mer rutinerad än mig och är obesegrad. För mig var det inte rätt tidpunkt, men det är också då man växer som mest när man tar förluster. Och det var då jag insåg hur pass mycket mer jag behövde träna och hur pass bra jag behövde bli för att bli bäst i världen. Men jag såg någon bilder från den matchen. Och jag ser... Alltså, det är ju bilder som jag inte kan visa här. Ja, så fallet var det inte. Jo, det är någon slag i hodet och sånt som... Det är ju proffsboxning, då slår man ju faktiskt mot huvudet. Jo, men... Det får man räkna med. Du... Jag fattar ju det, men... Ändå, jag kan inte fatta att du vill ha stryk på det sättet igen. Det är ju det jag inte vill ha. Det är ju nu jag vill ge henne stryk. Du, er dette like viktig for deg? Nei, altså, det er ikke like viktig for meg, tror jeg, som det er for Mikaela. Altså, hun fikk stryk da, hun får stryk nå. Så for meg så er dette her et nytt titelforsvar. Og noe jeg tar selvfølgelig på fullt alvor. Mikaela har utviklet seg, det stemmer. Hun er en bedre bokser. Men jeg er fremdeles den beste. Men møter hun en annen Cecilia i dag enn hun møtte den gangen? Ja, absolutt. Altså, det er ikke bare hun som har blitt bedre og utviklet seg. Jeg er også en helt annen bokser. Jeg har gått mange tøffe kamper i ringen. Jeg har gått tøffe kamper utenfor ringen. Så det er en helt annen bokser, Mikaela, går opp i ringen mot også. Så dette her blir fyrverkeri. Men hvorfor gjør du det egentlig? Du er ubeseiret. Du har alle belter man kan drømme om. Hvorfor gjør du dette? Vel, jeg gjør det fordi jeg elsker det. Dette boksing ligger i blodet mitt. Hver morgen så våkner jeg opp og bare er så heldig over at jeg får lov til å gjøre det jeg elsker mest i livet. For dette er jobben min. Jeg setter meg hele tiden nye mål, nye delmål på trening, men også nye mål i ringen. Og det største målet mitt nå, det er jo en kamp mot Chris Cyborg, som vi holder på å jobbe med nå, og som begynner å bli enda mer aktuelt. Chris Cyborg er ikke en MMA-stjerne, så det er jo en annen sport, egentlig. Det er en annen sport, men etter Mayweather mot McGregor, så fikk jo... Dette konseptet med boksing mot MMA fikk jo et kjempeoppsving, og det kommer også resultatet av nå. Men når det er sagt, så er det først Mikaela Laurén. Du skal bare slå henne først, og så er det videre. Det her er bare et sånn pauseinnslag for deg. Det är det man måste fokusera, det är en match i taget liksom. Jag tycker man ska inte tänka ett steg längre fram. Det hun holder på med nå, du ser det. Ja. Hun er jo ferdig med deg nå, hun. Ja, men det er bra, det er bare bra om hun underskatter meg. Liksom. Ja, for det er det som er frågan. Tror du hun underskatter deg? Jeg tror det, faktisk. Jeg gjør en helt annen bokser i dag mot hva jeg var for 7 år siden vi møtte. Så det er jo flere motstandere som Cecilia har møtt, som hun har gått tiden ut med.
Bland annat Ivana Habasin och Jennifer Retzka. Hon gick 10 ronder med dem tiden ut och jag stoppade dem i rond 3 respektive rond 5. Vilket betyder att jag är en starkare boxare än Cecilia. Så att, jag tror inte hon ska ta så lätt på kampen som hon gör. Du har sagt att du gör det här för att hon maser och tjater så mycket. Så du har latt deg, du gör det för att få slut på det här tjatet. Ja, det är ju egentligen det. Jag tror inte Michaela hade fått den kampen hade inte varit för att hon hade snackat sig till kamp, men jag underskrattar. Ingen. Det har jag aldrig gjort och det är grunden till att jag har 5 bälter och är obesegrad. Vill du säga att dere har jo kjent hverandre i mange år. Dere har trent sammen. Du har vært sparringspartner for Cecilia, blant annet i Berlin. Vil du si at dere er venner? Nei, det skulle jeg absolutt ikke påstå at vi er. du har sagt en del ting om Cecilia som man ikke sier om venner. Ja, nej, men vi är inte vänner. Vi ska kliva upp i ringen mot varandra nu 21 oktober och vi kommer inte ha kramkalas liksom. Det blev den kramen här. Ja, det är precis. Det blev nog den och så blir det nog en kram efter kampen också, tror jag. Det är sport. Men du när du har sagt uttalat att du upplever Cecilia som kall, vad menar du med det? Hon är ingen liksom varm, hjärtlig person som bjuder in. Jag har ju varit hennes sparringpartner i 5 tillfällen. Och aldrig blivit liksom tillfrågad om vi ska hitta på någonting tillsammans. Gå och ta en kaffe eller bara göra någonting tillsammans. Och sån är jag. Alltså jag håller på med sport för att pressa mig själv och se hur långt jag kan nå. Men också se det är inte bara målet som är viktigt utan det är även resan dit. Och för mig är det väldigt viktigt att ha kul längs med vägen. Så att jag umgås med mina sparringpartners. Jag går gärna ut och liksom käkar middag med dem och visar dem Stockholm och har trevligt med dem. Men Cecilia är väldigt professionell och det får vara liksom hennes grej då. Hon går in i sin bubbla och hon kommer dit och hon tränar och hon går därifrån och hon bjuder inte till utan hon är väl lite kall skulle jag vilja säga. Men har du föreslått middagar och gå på bio och så har du tagit initiativ? Ja, det är lite svårt med människor som inte bjuder till, men senast Cecilia var i Stockholm så frågade jag direkt när hon skulle till Stockholm om hon ville umgås och kanske gå på en bio, men då hade hon inte tid. Ja, men hon säger ju bara slemme ting om mig. Det är ju inte rart, jag har inte lust att gå på kino med hon. Nej då. Du, Michaela, jag ska ta dig med på kino och kaffe efter kampen, efter att det har slått dig 21 oktober, okej? Okay? Tyvärr, så jag är inte längre intresserad, för jag ser inte dig som en vän, så att det är... Men okej, okay, men jag måste bara... vad ska jag säga? Men alla är olika, liksom, och det där är din grej, men så kan inte jag leva mitt liv, liksom. Jag är en väldigt utåtgående... Okej, okay, jag beklagar att jag inte tog dig med på kino och på kaffe. Ja. Men jag är ledsen. Ja. Nej, men det har inte med just bio och kaffe att göra. Det har bara allmänt med att göra. Jag tycker att man bjuder till, man är trevlig och man tar hand om sina sparringpartners. Eller sån är jag, men tydligen inte du. Men det är din ensak. Liksom. Och nu ska det här ska inte handla om liksom, förnedrings-tv. Jag tycker vi ska prata om oss två som fighters. Och Cecilia är världsmästare i sin viktklass. Hon ska försvara sina 5 bälten. Jag är världsmästare i min viktklass och obesegrad i den. Och nu ska Norges bästa boxare och en av Sveriges bästa boxare mötas. Och jag tycker att det är... Michaela, du har kallat mig allt från tjock till kall. Jag har inte kallat dig för tjock. Jo, du gjorde det på svensk tv. Nej. Vi får in svensk tv. Det är populärt i Norge, vet du. Man får in det i Norge. Ja. Så, vad ska jag säga? Alltså... Men det är lätt för dig. Du är världsmästare. Kan du inte häva dig över det här? Jo, jag kan det, men jag blev lite lei med att de kallade mig för tjock. Jag har inte kallat dig för tjockis. Men du hade ju faktiskt problem att klara vikten, så att ingen rök utan eld. Men du, oj, vad är det jag havnet i nå? Det som... Mer än du kan tackla. Alltså, jag ska vara så långt undan 21 oktober som det är möjligt.
Jeg trodde kanskje dette uvennskapet der imellom var en eller annen form for teater som alle boksere holder på med før en match, men så skjønte jeg da du ikke ville sitte, du ville ikke være i samme sminke som Cecilia før det her showet. Og du ville ikke gå inn ihop med henne, du ville gå først, for du var verdensmester. Altså, hallo! Altså, og da tenkte jeg, kanskje Laureen har et poeng når hun kaller Brekkhus for diva. Ja. Men ok. Vi lar det ligge. Hva er dine styrker i møte med Cecilia Brekkhus? Hva er dine styrker i forhold til henne? Jag tror att jag är både fysiskt starkare, att jag har lite mer muskler och att jag har bättre kondition än henne och kan komma liksom och överraska. Jag tror att jag har blivit mycket starkare mentalt och jag är hungrigare än Cecilia. Jag vill det här mer än henne. Jag ställer samma fråga till dig. Vad är mina fördelar? Vad är dina fördelar, dina styrkor i möte med Mikaela? Jeg er bedre teknisk, jeg er bedre taktisk, jeg er bedre på beina, jeg er egentlig stort sett bedre på alt. Det blir det. Hva slags tanker har du gjort deg om livet etter boksingen? Jeg vil, først og fremst skulle jeg ville bli mamma. Och sen så... Har du planerat för det? Att du ska... Ja, det har jag gjort. Jag är ju som sagt 41 år, jag fyller 42 nu. Ja. Så att jag har en biologisk klocka som tickar, så att jag vet inte om jag kommer hålla på att boxa tills jag är 50 år. Liksom. Då, det tror jag inte. Men jag har tagit ut mina ägg för att säkra mig om att jag ska kunna bli gravid ifall det inte går på egen väg. Liksom. Så att det är väl min största dröm efter boxningen, att gå vidare i livet och bli mamma och bilda min egen familj. Och tidsperspektivet på det? Jag tar en match i taget. Så länge jag tycker att det är roligt och jag känner att det utvecklas så vill jag inte sätta liksom ett stopp på boxningen. Men jag ska ta den här matchen. Men sen tar du Cecilia? Ja, då måste vi ha en returkamp på svensk mark, hoppas jag. Det sker ikke. Jeg er i en vanskelig situasjon her, fordi at jeg er liksom nordmann, men enda vi er i Sverige, så vi må jo... Så jeg kan si lykke til begge to. Takk. Og så... Og så må jeg få takke for at dere er her. Og bedre, vær så snill, og være forsiktig med hverandre.